skjuta upp den här utlovade drunk streamen till nästa vecka eller någon gång där jag blivit frisk. Inte fisk utan frisk. Jag planerar nog fortfarande till vad en människa, kära tittare, fan jag undrar om jag ska göra sån där artbyte. Men nej, fisk. Nej. Att sen de skulle vara himla nice till bara få se omkring i nej. Nej, jag vill inte bli en fisk. Nej. Idag på Karate-TV ska jag ge fiskarna roliga röster. Jag har inte Bosse. Noll behov av att vara en fisk. Det är sista gången vi diskuterar.